God morgon på er. Ja, hur är det? Klockan är 07.23. Åh, jag vaknar aldrig så här tidigt. Alltså jag måste vakna till för att klockan 8 ska jag vara med i radio. Och då kan jag inte vara halvsovandes. Åh, alltså jag är så trött. Det är helt sjukt. Och det är en måndag, alltså nej. Nej. Alltså det är sommar. Man vaknar ännu inte 07.15 gjorde jag. På en måndag. Men, jag ser fram emot det i alla fall. Det ska bli kul. Det är faktiskt inte så att vi ska prata om mig och vad jag gör på det sättet. Men jag tänker att jag kan ta det efteråt. Men just nu sitter jag här och dricker en iskaffe. Och vaknar till lite grann. Och jag ska försöka åka så att jag är där i tid. Alltså vi ska, i och med pandemin så ska vi träffas inne i stan. Så jag ska inte vara på deras liksom, vad heter man? Vad heter det? Byggnad. I deras byggnad, ja. Och så ska jag nu kolla lite på Helene. Sådär, klockan är nu 8:30 och jag ska nu bege mig hemåt. Nu ska vi se, jag ska vända runt här lite. Ursäkta, jag orkar inte köra runt genom hela stan. Jag känner mig lite ringrostig. Det var länge sedan jag sysslade med så mycket så här intervjuer och sådana saker. Ett tag gjorde jag det hela tiden. Men alltså nu med, alltså generellt med vanliga intervjuer så blir det liksom samma frågor hela tiden. Det vi pratade om nu, det var att i Norge så har det röstats fram en lag som ska träda i kraft. Där man måste, alltså liksom dels när det är typ samarbeten, att man måste skriva att det är ett betalt samarbete. Men också att man måste skriva ifall man har retuscherat sin kropp på bilden. Vilket jag tycker är jättebra. Så det ska bli intressant då att se hur det ska regleras. För att med dagens redigeringsappar så syns det ju inte att någon har redigerat sin kropp förrän typ att ifall det är, jag menar, ett samarbete och både företaget och influencern lägger upp samma bild, då kan man ju se och jämföra de bilderna att det har blivit redigerats. Så att det är det som ska bli intressant att se, hur man ska avgöra på sådär. Men generellt tycker jag att det är skitbra. Det behövs ju. Just för att jag själv har blivit väldigt påverkad via, eller av sociala medier liksom, med kroppshetsen här. Och med alla liksom blurfilter och sånt här. Så jag förstår ju verkligen unga liksom som blir själva påverkade liksom. Så att det var det vi pratade om. Och det är ju en fråga som jag brinner för. I och med att jag har haft en ätstörning då sen jag var 13 liksom. Och själv levt på sociala medier hela den tiden och blivit påverkad liksom. Så att sådana intervjuer tycker jag är väldigt givande att vara med på. Klockan är nu 09.47. Du lyssnade på radio. Jag hade inte ens sagt vilken tid det skulle vara, men du kollade du. Supporting lyssnade. Supporting boyfriend. Tyckte du att det var bra? Ja. Jag kände mig lite ringrostig. Men jag har ätit lite frukost och ja, jag ska ut på en prom med Nix med min kära vän Thea. Så det ska bli kul. Så man kan ses. Nu var det några dagar sedan. Jag kände jag fick lite abstinens på. Men jag har inte träffat Thea på några dagar nu.
Så vi ska ses. För att nu, vi kommer inte kunna ses den här veckan. I och med att hon ska besöka och sådär. Jag ska visa er. Jag har börjat ta Polaroids. För att min Polaroid-kamera gick sönder så jag köpte en ny. Jag ska visa igår. Här. Det är från igår. Jag och Carl, vi cyklade till en badplats. Kolla. Look at this handsome face. Wow. Och här är jag. Jag badar. Och här är jag på stranden. Alltså jag är så stolt över mig själv att jag på riktigt badade på en badplats bland andra människor. Alltså, var 17. I did that. And I felt fine. Alltså hallå. Hallå. Alltså jag badade annars alltid bara typ vid brygga där det inte är någon. Eller via båten. Nu ska vi se. Jag ska visa vilken Polaroid-kamera. Vart är den? Den är i min väska här. Det är this one. Instax Mini 40. Den köpte jag på Elgiganten. Och den här är en uppgradering från vad jag hade innan. Jag ska kolla, jag har ju den kvar. Vilken hade jag innan? Instax Mini 90. Ja. Och vad jag läst så är allt bättre. På den nya. Och jag är skitnöjd. Alltså den anpassar ju ljuset utifrån hur mycket ljus det är eller mörkt. Och sådär. Så liksom kolla på de här bilderna. De har ju tagit inne. Det är skitbra. Nu är klockan 11:15. Jag sitter i bilen igen för att Carls bil har strulat mycket på det senaste. För typ en vecka eller två sen så startade inte bilen. Så då körde jag honom till jobbet och sen så nu igår så startade inte bilen igen. Så att hans farsa hade åkt till oss för att de skulle typ kolla lite och så här. Men de lyckades liksom springa igång bilen, liksom att de puttar den. Och de ska nu köra den till Karls föräldrar och ställa den där. Det är bättre att den står där och inte funkar än att stå i stan och inte funka. Och de var väl lite rädda att ifall de stängde av bilen så skulle den nog inte starta igen. Så då tog de beslutet att de ska köra den till dem då på landet. Så att i och med det så kör jag också dit, för annars kommer Carl inte hem. Så då kan jag åka tillsammans. Och jag har tagit med mig en baddräkt, så kan vi bada om vi känner för det. Och ja, stanna en liten stund helt enkelt. Så det blir mysigt, alltså vi hade ändå ingenting för oss idag. Så att, no complaints. Men alltså det är verkligen så otroligt kvavt ute idag. Så att det lär nog bli ett stopp alltså. Jag tror det. Hej Vincent. Pojkarna är inte med idag tyvärr. Det är så roligt för när han kom ner från trappen och hörde oss. Då bara ställer han sådär bara, vart är min yxa nu? Och de är inte med nu. It's showtime. Vi ska bada. Hur varmt tror du att det är? Okej, omöjligt. Vad kallar man det var? 26 grader. Ja. Det känns inte. Du försöker bara komma undan. Det är faktiskt skönt när man har kommit i. Alltså jag lärde mig att simma fel. Så att jag kan inte simma ordentligt. Fun fact. Jag hatade simträna när jag var liten.
Jag bara satt och huttade på kanten, vilket gjorde att jag inte lärde mig hur man simmar korrekt. För man ska göra som grodben, men jag gör bara grodben med ett ben. Och sen när andra så gör jag bara att jag bara smätter så här. Men det är skönt om man kommer dit. Kom nu. Du ska se hans vid. Jag måste bara... Nej. Men sluta. Alltså. Det är helt orimligt att ha en pool i Sverige faktiskt. Så är jag inte uppvärmd. Jag var och hämtade ut ett paket förut. Det här, och detta kommer ifrån Nintendo. För att vi fick, ja det var ett år sedan kanske, så fick vi Nintendo Switch av dem. Och ja, vi har spelat det alltså så mycket. Vi har flera olika spel, ja, vi älskar det. Och nu var det så att det hade kommit ut... nya spel. Och då frågade de om vi ville ha någonting. Och givetvis vill vi ju det. Så att vi ska se vad det är i här helt enkelt. Jag är jättenyfiken. Lol. Mario Golf Super Rush flaska. Då är det det vi fick alltså. Mario Golf. Alltså Carl älskar ju golf. Så att när han hörde om det här spelet så blev han skittaggad. Tusen tack, det ska bli så kul. Carl får väl ge ett omdöme om det. En recension i någon annan video. Men nu så ska jag förbereda mig för att åka till stallet. Det blir en utritt idag med åtminstone en annan tjej i stallet. Men sen brukar jag alltid haka på fler om det är någon där liksom. Så... vi får se hur många vi blir, men åtminstone två blir vi, alltså jag och hon då. Så jag ska ta och byta om och så nu helt enkelt. I stallet och jag har precis varit och hämtat ut ett pressutskick och givetvis så köpte jag mig en cola. Alltså jag har gått och tänkt på den här colan hela tiden i stallet. Ja, det är så bra. Så nu ska jag ta och hitta en parkering hemma och alltså duscha, det är allt jag vill just nu. Vi ser vad det kan vara i det här paketet. Jag har faktiskt ingen aning. Från Flair, tror jag man uttalar det. Nu ser det ut att vara lösögonfransar. Jag fick två stycken av... De här är lite såhär cat eye. Som har sett lite längre ut. Men nice, tack så mycket. Är du taggad på golfspelet eller? Ja. Klockan är nu 22.43 och alltså jag är så galet trött. Alltså jag vaknade ju, vad var det, 7:15 eller något. Jag har varit igång hela dagen. Så jag ska ta sovmorgon imorgon. Det ska bli härligt. Men
Jag hoppas att ni, förresten, här är min lampa. Nu syns det absolut inte, men jag har haft en jättebra dag. Jag hoppas att ni har tyckt det var roligt att hänga med. Jag hoppas att ni har haft en bra dag. Tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp något nytt. Så får ni ha det... Jag kan inte prata, jag är så trött. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!